I nyheterna strax vittnar avhoppare från Philadelphia-församlingen i Knutby om hur pastorerna där styr sin församling med järnhand. President Bush börjar vackla om rapporten om Iraks massförstörelsevapen och så gottar vi oss i glansen från lyxbåtarna på båtmässan. Mm, och i sporten rasar högste hockeybasen mot Djurgårdstränaren efter gårdagens råkör i Luleå. Nu sluter hela Danmark upp kring de rödvita i EM och Federer till final i Melbourne. Efter seger mot Spanien spelar nu Sverige om sjunde plats. Handbolls-EM, Sverige, Serbien, Montenegro, lördag 12:15 i TV4. Billigare att åka bussen än att parkera bilen. Åk med stadsbussarna. Vi hjälper dig att hitta utvecklingsmöjligheter och kompetensbehov när du vill eller måste byta arbete eller karriär. Prata med ledningen i ditt företag och se till att de kontaktar oss. Filmar du nu eller vad gör du? Mm. Och så var det där med linsskyddet, älskling. Mm. Bredband vara mobilt. Nu får du vår nya 3-mobil med höghastighetsmodem utan extra kostnad när du tecknar abonnemanget 3 fri 300 på 24 månader. 3. 3. 3. Avhoppare vittnar om Knutbypastorernas maktfullkomlighet. Bush vacklar, uppgifterna som låg till grund för Irakkriget ska granskas. Operatörslåsta mobiltelefoner öppnas helt lagligt i ekonominyheterna. Efter gårdagens vilda råkör i Luleå, ikväll ryter hockeyns högste bas till. Och nu råder rena hysterin i det rödvida handbollsdanmark. God kväll. Ja, den 32-årige pastor som greps tidigare i veckan misstänkt för inblandning i mordet och mordförsöket i uppländska Knutby häktades idag vid Uppsala tingsrätt misstänkt för medhjälp till mord och medhjälp till mordförsök. Pastorn förnekar brott. Samtidigt visar sinnesundersökningen av den 26-åriga kvinna som har erkänt mordet att hon kan ha varit psykiskt sjuk när hon utförde brotten. Och nyheterna har träffat en tidigare församlingsmedlem som hoppat av efter 10 år. Och han vittnar nu om hur pastorerna styr sin församling med järnhand. Han hade aldrig tidigare varit med i någon församling när han flyttade till Knutby och blev frälst. Urjan, som i verkligheten har ett annat namn, lockades av den starka gemenskapen och som han då tyckte, de kärleksfulla ledarna. Man lärde känna dem på det sättet, de var väldigt varma, det var ömsinta människor. De tänkte, var omtänksamma kan man säga. Men ledarna hade också en annan sida. Under Urjans tid i församlingen förvandlades den till en toppstyrd sekt där inget fick ifrågasättas. Märkte man mer och mer när de började försöka styra ens liv. Att börja ta kontroll över vissa saker, försöka göra saker och ting, tala om saker för dig, att det här var inte bra för dig, det här ska du inte göra, det här ska du ta bort i ditt liv, det här ska du göra. För att bygga upp ditt liv. Men upplevde de här pastorerna sig som att det var de som hade tolkningsföreträde från Gud? Ja, det är en
hade man en annan person så att säga som sa någonting att det skulle vara från Gud, så tyckte de nog ner det väldigt fort. Då var det deras vilja eller röst som gick först. Och den var oftast då från Gud? Ja. Örjan känner alla de som nu misstänks vara inblandade i mordet väl. De var hans vänner och han har funderat mycket över vad som skulle kunna vara ett motiv. Det jag kan tänka mig är ju att skilsmässa är ju då så att säga ett misslyckande. Och då som för en pastor så kan det ju vara fruktansvärt förödande att behöva skilja sig. Jag kan tänka mig att det är de banorna de har tänkt. Jag vet att det försiggår inom pingströrelsen att folk skiljer sig så att säga, att det finns höga pastorer som gör det, men jag tror inte att de här skulle klara av det förtroendemässigt. Då skulle de så att säga inte ha den här kallelsen från Gud längre. Med tiden började Örjan ifrågasätta allt mer i församlingen. Men när han tog upp det med pastorerna blev han utfrusen. Så småningom uppmanades han att lämna gemenskapen. Idag har han flyttat ifrån Knutby. Och av sin forna församling betraktas han nu som andligt död. Jag kommer aldrig kunna lita på en församling längre. Oavsett så att säga vad de än säger så kommer det här alltid finnas i bakhuvudet, det som har skett. Kan du tänka dig att gå med i någon annan kyrka eller församling? Nej, aldrig. I USA har president Bush ikväll sagt att han vill ha fram all fakta om underrättelserapporterna om Iraks massförstörelsevapen som lades fram inför invasionen av landet. Och det här uttalandet ses nu som att Bush indirekt för första gången medger att USA kan ha haft fel. Det är David Kay, chefen för de amerikanska vapeninspektörerna i Irak, som startat den senaste debatten om massförstörelsevapnen. I förrgår sa Kay inför senatens försvarsutskott att det visat sig att USA hade fullständigt fel. Irak hade inga massförstörelsevapen. President Bush pressas nu hårt. Allt fler vill att en oberoende kommission undersöker vad USA egentligen visste vid krigsutbrottet. Bush gav inga raka besked ikväll, men han sa att han vill ha mer fakta. I want to be able to compare what the Iraqi survey group has found with what we thought prior to going into Iraq. One thing is for certain, one thing we do know from Mr. Kay's testimony as well as from the years of intelligence that we had gathered is that Saddam Hussein was a danger. I kampen inför höstens presidentval trycker demokraterna allt hårdare på att Bush är en dålig befälhavare. Uppgifterna om felbedömningarna kring massförstörelsevapnen gynnar demokraterna som gärna lyfter fram hur säker Bush lät inför Irakkriget. Saddam Hussein is harboring terrorists and the instruments of terror. The instruments of mass death and destruction. And he cannot be trusted. The risk is simply too great that he will use them. Svenskar har rätt till ersättning för vård i andra EU-länder. Efter 6 års kamp så har Susanne Jelinek fått rätt i regeringsrätten. Och enligt dagens dom, som väntas bli prejudicerande, så får hon tillbaka 600 000 kronor som hon betalat för vård i Tyskland när hon inte kunde få hjälp hemma i Sverige. Vi kunde ju ingenting, visste ingenting. Vi har fått ta reda på allting. Hur mår du idag då? Bra. Jättebra. Och trött sorg kan man kanske förstå efter alla uppståndelse. Vad tänker du göra nu när du kommer hem? Ja, nu blir det ju vidare, men vi får väl öppna. Pappa, köp en flaska champagne för att vi har inte fått någon champagne än. Nej, vi ska fira. Då ska vi fira. I morse ställdes 80 flygningar in när Transportarbetarförbundet tog ut lastare på svenska flygplatser i strejk. Och måndag förmiddag så väntar en ny liknande aktion. Men de flesta resenärer tycks ha uppfattat att det var konflikt på gång och bokat om sina flygningar. Det var förvånansvärt tomt i Stora hallen på Arlanda i morse. Vi har bokat om 2100 passagerare, men totalt så är det nog cirka 10 000 passagerare som har drabbats med förseningar exempelvis som följd. 40 fackförbund har accepterat SAS bud på frysta löner och det var nära en uppgörelse med transport också. Vi har varit beredda att diskutera en lönefrysning för 2003, men det vill inte SAS. SAS vill fortsätta försämra ytterligare.
Det hängde bland annat upp sig på vilka jobb som ska göras som mekaniker och vilka som det krävs en högre utbildad tekniker för. Och i den frågan verkar det finnas en viss splittring även inom transport. Styrelsen för mekanikerna på Arlanda har aviserat att man inte är beredd att strejka. Men det ska vi över till Dagens Industris redaktion för ekonominyheterna med Uddi. Tack Peter. Och nu får Göran Persson kritik för sin helomvändning i frågan om fri rörlighet för arbetskraften inom EU. Bara 3 månader innan unionen utvidgas med 10 nya medlemsländer så vill Persson stoppa deras medborgare från att jobba här. Den 1 maj får EU 10 nya medlemmar. Det beslutades på EU-toppmötet i Köpenhamn 2002. Enligt unionens regler om fri rörlighet ska det då vara möjligt för de nyblivna EU-medborgarna att komma till Sverige och jobba. Men så verkar det inte bli. För att både skydda oss mot en underbudskonkurrens på arbetsmarknaden och ett överutnyttjande av vårt sociala skyddsnät behöver vi ha en övergångstid som gör att vi kan ta fram tillräckligt bra lagstiftning. Regeringen gör därmed tvärt emot vad man tidigare lovat de nya EU-medlemmarna. Det strider också mot vad vi förut själva har sagt. Och det var ju vår linje att det här skulle vi inte behöva göra. Men nu ser vi ju, när vi kommer närmare den 1 maj 2004, att vi kanske blir det enda landet i EU som inte har den här typen av skydd. Och då är det ju bara att skicka ut en jättelik annons till hela Öst- och Centraleuropa. Kom till Sverige, här finns förmånerna och de kan du ta med dig hem. Men Perssons nya linje får kritik. Sverige missar en chans att det var det första landet som kan ta emot folk som vill komma hit och jobba i vår region. Och det är tråkigt att missa den möjligheten. Sen tycker jag också det är synd för att vi har grannar som har levat helt instängda i ett halvt sekel i vår närhet. Här hade vi chansen att låta fler komma hit och få jobba. Och det blir mer från den politiska sfären, för risken är stor att jämställdhetsminister Mona Sahlin gör allvar av hotet om en kvoteringslag. Enligt de styrelsenomineringar som hittills kommit in inför vårens stämmor är bolagen inte i närheten av kravet på 25% kvinnliga ledamöter, det uppger TT ikväll. Och mobilkunderna älskar dem, men operatörerna är inte fullt lika förtjusta. Det handlar om småföretag som erbjuder sig att låsa upp mobiltelefoner som under en fast tid bara är tänkta att användas i en viss operatörs nät. Och för den som köpt en billig eller subventionerad telefon finns mer pengar att tjäna, helt lagligt. Största kategorin är självklart folk som har köpt sin telefon uträknat. De har gått in och köpt sig till exempel Sony Ericssons nya Z600 till ett subventionerat pris. Sen vill de låsa upp den för användarna med ett billigare studentabonnemang eller ett kontantkort. Den andra största kategorin, det är folk som bor i glesbygd men som har köpt en telefon som operatörslås men som inte har täckning där de bor. Och därför känner de sig till och med lite lurade. Vi säger trevlig helg med det, Peter. Detsamma säger vi då och konstaterar att med exakt 21 veckor kvar till midsommarafton så öppnade idag båtmässan i Göteborg. Vi tog en titt för att få lite extra vårkänslor så här i vintermörkret. Man känner igen sig på båtmässan om man säger så. Utbudet av plastbåtar väger över och för tanken till en utställning av överdådiga badkar. Lyxen är slående i många skapelser, men då får man vara beredd att hova upp en 5-6 miljoner. En del får en att tänka på filmen Hajen, och på tal om fisk, får man inte napp med det här piggsvinet kan man nog lägga ner det där med fiske. Och en del nyheter kunde nog nästan gått hem på motorcykelmässan. En vatten-MC för drygt 100 000 lappar. Ärevördiga Chris Craft är tillbaka i stor stil, men vi tycker nog modellen i Mahogny från 1955 är vackrast, till salu dessutom. Värdet på dem är fortfarande klart lägre än om du går och köper en ny sån här med utav samma märke en trappa ner. Då kostar den dubbelt eller tredubbelt så mycket. Och efter 3 år eller 5 år så är det halva värdet kvar på en sån båt, medan det här är ett bestående värde. Lite kvar att göra är det å andra sidan på Jullen Ingeborg som eleverna på Orusts båtbyggarskola ska ta sig an. Det vill säga om de inte stryker med av kolosförgiftning först när den här gamla tändkulemotorn intill sparkar igång. Har man inte en väska full med kosing kan man ju göra som de här entusiasterna. Bygga sin egen modellskuta och bli barn på nytt. I förrgår så plockade jag snöroppar i trädgården. Igår
snöade de över. Och idag öppnar båtmässan, så det är... Nu är det vår. Mm. Och i sporten ikväll handlar det om efterspelet till elitseriematchen mellan Luleå och Djurgården igår, Pepe. Just det, ikväll ryter förbundsbasen Kjell Nilsson ifrån och fördömer Djurgårdstränaren Niklas Wikegård. Ett dåligt föredöme, menar Nilsson efter gårdagens infekterade bråk i Delfinens ishall. Johnny Odujas attack mot Thomas Ledin var en hämnd för Luleåspelarens armbågstackling mot Djurgårdens Mika Strömberg för 3 månader sedan. Det blir ju ett lag, så håller man ihop i vått och torrt. Och grabbarna har sett Mika Strömberg gått där med huvudvärk nu vecka efter vecka efter vecka. Grabbarna kände nog att nu har det varit nog med Per Ledin. Och Johnny Odoja, han gör ju upp man mot man, men det blir ju egentligen ingen fight eftersom Per Ledin är alldeles för rädd och för dålig för att slåss med Johnny Odoja. Wikegårds uttalande kritiseras nu starkt av Kjell Nilsson, ishockeyförbundets ordförande. Ja, jag tycker i alla fall inte att han är ett föredöme som då svenska ungdomar och föräldrar ska titta på och se att det är såna här ledare vi vill ha. Så det tar jag starkt avstånd ifrån. Med tanke på Lidins tackling mot Mika Strömberg i Djurgården, var det här något som han får tåla? Ja, det tycker jag han kan tåla. Han är en hockeyspelare, så han tål det. Med hans spelstil och sättet som han spelar på, så ibland så kanske han får stå upp för vad han gör för någonting. Tennis nu närmast. Schweizaren Roger Federer blev idag klar för final i Australian Open när han besegrade spanjoren Juan Carlos Ferrero. Och finalplatsen innebär att han petar bort amerikanen Andy Roddick från posten som världsetta. Such a satisfaction and such a joy that and also proud, of course. To be the number one and the number one in the men's tennis game, and Martina Hingis was number one on the women's side, and now that I'm the first Swiss to have made it as a on the men's side, it's just something. It's really fun. Med stort självförtroende och säkert spel slog Roger Federer enkelt ut tredje sidare Juan Carlos Ferrero i 3 raka set. Efter att ha räddat 4 breakbollar i mitten av första blev matchen något oväntat en ren uppvisning av Wimbledon-mästaren Federer. Spanjoren Ferrero, som klagade på smärtor i benen, gjorde alldeles för många enkla misstag. Och efter 1,5 timme var Roger Federer klar för karriärens 2 Grand Slam-final. På söndag väntar osidare Marat Safin, som i sin semifinal slog ut Andre Agassi i en jämn 5-sättare. I handbolls-EM har Danmark seglat upp som en av favoriterna i semifinalkvartetten och litar på att det nu råder rena rama hysterin kring de röre ovide. Knudsen, Boltsen, Witt och Christiansen. I Danmark är det namn som nu börjar få samma hysteriska lyskraft som en gång Elkjær, Simonsen och Brunner Laudrup. Vi har några spelare som är väldigt olika, som står för en stor personlig integritet. Vi har en Joachim Boltsen, som blir kallad Traktor, som är den här arbetsman som verkligen går för oss, har de vanvittiga uttalelser. Vi har en Lars Krogh Jeppesen med de flotte brune ögon, 2 meter hög och en flott kropp. Det är något för en värsmag i Danmark i ögonblicket, så de vill ha heltestatus i Danmark nu. För danska TV2 så är Danmarks nya superlag i handboll en jättesuccé. Handboll är väldigt, väldigt stort i Danmark lige nu. Folk snackar om det på arbetsplatser, de snackar om det i hemmet. Vi har miljoner att se till det här. Hur många människor kikar inte på TV i morgon klockan 3? Jamen, jag tror inte det är rätt många som inte kikar. Av dem som kikade fjernsyn igår var det 80% som kikade med klockan 16. Och det syns jag är ganska imponerande. Så det står stille i morgon? Ja, det meste står stille i morgon, och kommer vi i en final söndag så står Danmark fullständigt stille i många timmar. Alltså, jag har ju haft några kontakter hjem till, och man hör självklart att folk är helt vilda. Det blir inte snackat om annat än handboll. Semifinalen mot Tyskland imorgon blir en maktkamp på alla positioner. Dessutom en liten hatmatch. Danmark-Tyskland har alltid varit en hård batalj, oavsett vilken sport det handlat om. Alltså, jag betraktar Danmark och Tyskland som två lige håll. Det blir en otrolig lige match som kan gå till bägge sidor. Och självklart sänder vi Danmarks semifinal direkt här i TV4, men dessförinnan också Sveriges match mot Serbien-Montenegro med början 12.15. I TV4 Plus visas den andra semifinalen mellan Kroatien och Slovenien 17.25. När det gäller hästarna den här helgen så handlar det mycket om Axevalla. Precis, Peppe. Ikväll arrangerade Axevalla dagens dubbel och imorgon handlar det om V75. I dagens dubbel avdelning 1 forcerades ett Quito Butler till ledningen redan i första kurvan och därmed var halva loppet vunnet, speciellt som värste konkurrenten 6 Rydéns Vesper galopperade kort efter start. Quito Butler från lilla årgäng i Värmland kördes till seger av Mikael G. Andersson.
I dagens dubbelavdelning 2 hamnade favoriten 5 Singing Tribute utan på ledande 4 Madonna Newman. När upploppsklockan ringde tackade ändå Singing Tribute för sällskapet och försvann till smått överlägsen seger. Frågan är om vi någonsin har sett den här 6-åriga blondinen bättre. Singing Tribute, en dotter till underbara Great Singing, kördes till segern av Björn Goop. Dagens dubbel en afton, kombinationen 1-5 betalar odds 10,94. Och de siffrorna avslutar sporten, Peter. Och vi sätter punkt härifrån också. Det var nyheterna fredag. Nu kommer Anders med väderprognosen. Tack och hej. Vädret i samarbete med Kom hem, bredband och TV. Ja, god kväll. Det har kommit in snöfall över Västsverige nu i natt. Idag på förmiddagen, eller mitt på dagen ska jag säga, var det ganska intensivt snöfall över Stockholmsområdet. Det har sedan dragit norrut under eftermiddagen, men i gengäld har ett omfattande snöområde kommit in från sydväst. Det kan bli riktigt mycket snö under natten nu i de västra delarna av Götaland och Svealand. Och efterhand så kommer den också att ge sin känning till de östra delarna utav Svealand imorgon. Kulingvindar här i öster, mycket blåsigt och en hel del snö kring den här fronten som drar vidare. Temperaturerna stiger nu till ungefär 0 grader och längre norrut har vi fortfarande minusgrader. Och fram på dagen de värsta trafikproblemen uppe då i Västernorrlands län och Västerbotten. Utvecklingen sen mot söndag och därmed också mot februari handlar om att de här molnen drar bort mot nordost. Men det kommer mera på en sydvästlig bana. Snabbt drar ett lågtryck vidare här mot Finska viken och kommer nu att ge plusgrader längst till söder. Blåsigt väder i södra Sverige som vi ser. Men här uppe i norr har vi då en högtrycksrygg som ger klart väder och fortsatt riktigt kallt väder. Tackar jag för mig och önskar en trevlig helg och på återseende. Äntligen hemma är tillbaka, men det är stor skillnad nu. Det är nämligen så att programmet håller på i en hel timme. Och så är det 5 nya programledare. Och så en hund. Och så är jag. Det här blir bra. Varje vecka blir det en hel timme äntligen hemma. Börjar på tisdag, redan 7:30 i TV4. Vill du tjäna pengar på dina värmekostnader och samtidigt få en bättre luftmiljö? Då är Nordic Air luftvärmepump något för dig. Just nu får du ett komplett paket med standardmontering från 14 900, inklusive moms. Sjödins på Frösön, din Elon-butik. Man säger att guldet ligger vid regnbågens slut och vi tycker om äventyr. Därför har vi förgyllt några paket och lagt ut dem på nätet. Så om familjen drömmer om en äventyrsresa, hitta ert tävlingsnummer i Kellogg's Cornflakes-paketet och klicka in på ving.se. För varje vecka under de kommande 3 månaderna kan 2 familjer vinna en drömresa. Var man ska åka och med vem. Välkommen till äventyret. Köp ett Kellogg's Cornflakes-paket, klicka in på ving.se och se om ni har vunnit äventyrsresan. Nu på Disney DVD och VHS. Vännerna från Sjumilaskogen är tillbaka. Det ser tjock ut i den här. Massor av härliga skratt med Puh, Tiger och Nasse som visar att du aldrig är för liten för att göra stordåd. Nasses stora film nu på Disney DVD och VHS. Jag är så stor. Thank you.
Det är läckert med reflex. Här är en liten sång om kärlek som jag vill sjunga för dig. Pågen Lingongrova, Sveriges mest älskade grovbröd. Absolute Love Classics 2.